Hej, jag heter Henrietta och där är Kim. Och vi representerar livekampanjen Kampen i ringen som utspelar sig i livebyn Berghem i Småland. Ja, kampanjen är inne på sitt 14:e år och har under alla år genomgått väldigt många förändringar och flera arrangörsbyten. KIR har flera olika små gillen under året, men fokus ligger faktiskt på ett sommarlive, kanske inte jättekonstigt, som i det här ligger vecka 28, förlåt. Det här året är det 7-12 juli och i liveavgiften på 600 kronor ingår alltid frukost och middag för alla på värdshuset, alla 5 inlive-dagar på värdshuset. KIR är ett vikingainspirerat by- och blankvapen live som utspelar sig under tidigt 1100-tal i det fiktiva landet Hunaland som ligger omgiven av en historiskt korrekt omvärld. Och generellt har vi en väldigt bred åldersspridning där vi faktiskt i somras hade en liten plutt på bara 2 veckor. Och den äldsta deltagaren har legat på runt över 80 år. Och det är ett live som är väldigt poppis att ta med sina barn på. Men KIR funkar faktiskt lika bra för de som vill myslajva på värdshuset med musik och dans och för de som vill ha ett politiskt spel mellan de olika ätterna som livet faktiskt kretsar kring. Ett annat väldigt viktigt tema för livet är kontrasten mellan religionerna, det vill säga asatro och kristendom. Och anledningen till att Hunalands invånare varje år samlas i den lilla byn Berghem är med anledning av de stora kamperna, där den mest prestigefulla såklart är svärdskampen. Och KIR är en väldigt levande kampanj som pågår året runt med både väldigt mycket mellanspel men också deltagarinitierade gillen för de som vill. Ja, kampanjen har väldigt många engagerade deltagare sedan lång tid tillbaka, men alla är självklart lika välkomna oavsett vad ni har hört, och vi vill att ni ska bli en av dem i sommar.